Hej! Jätteroligt att få vara här och få prata om vårt arbete med digital kompetens och digital trygghet. Jag vill börja med bara handuppräckning. Hur många känner till digitaliseringsstrategin och har läst kanske till och med strategin? Ja, men det var ändå en stor grupp. Ja, det övergripande målet för digitaliseringspolitiken är ju att Sverige ska bli bäst i världen på att använda digitaliseringsmöjligheter. Och det här är ett mål som har funnits egentligen sedan 2011 och är riksdagsbundet. Så att det är ett mål, ett ambitiöst mål som har funnits under två regeringar. Men 2017 så antogs en ny strategi med fem delmål som pekar ut en riktning som ni säkert känner till. Och det är ju digital kompetens som vi pratar om här idag. Digital trygghet, digital innovation, digital infrastruktur och digital ledning. Och samtidigt som strategin antogs så inrättades också Digitaliseringsrådet för att bidra med strategiska analyser och för att följa utvecklingen i Sverige, men också jämföra vår utveckling med andra länder internationellt. Så att vi är först och främst ett stöd till regeringen. Och vi, själva rådet består av 10 ledamöter som är personligt förordnade. Ja, det är en blandad grupp kan man säga som både representerar privat sektor och offentlig sektor och akademin. Ni har säkert kanske lyssnat på några av dem här. Jag vet att Anna Fällender och Niklas Lundblad och Jan Gulliksen har varit med under internetdagen här. Och sen så finns vi då som ett kansli och stöttar rådet i de frågor som vi jobbar med. Och hittills har vi arbetat med att ta fram lägesbilder utifrån de delmål som finns i strategin. Och det har varit ett arbete för att ta fram en nulägesbild. Hur ser det ut i Sverige? Och vilka utmaningar står vi inför som regeringen behöver hantera framåt? Och vi lyfter framförallt viktiga utmaningar och möjligheter. Och rådet var väldigt eniga om att digital kompetens var det första området som vi skulle ge oss i kast med. Så den rapporten överlämnade vi i juni. Vi är också klara med digital trygghet som Jörgen kommer att prata om. Och vi har även överlämnat digital innovation till regeringen. Digital infrastruktur är vi i stort sett klara med. Och digital ledning håller vi på att arbeta med just nu. Och vad kan vi säga då efter att ha gjort de här lägesbilderna? Sverige är ju väldigt digitalt mogna. Vi ligger bra. Vi har en god utgångspunkt. De satsningar som vi har gjort under många år på infrastruktur ger oss en stabil grund. Vi är också väldigt duktiga på innovation. Men vi kan också se att vår topposition är inte självklar längre. Andra länder kommer i kapp. Avståndet minskar, även om vi fortfarande ligger bra till i de indexerna som finns internationellt. Vi kan också säga att vi står inför stora samhällsutmaningar. SKL lyfter bland annat att välfärden behöver hanteras. Vi blir allt fler äldre. Och vi blir också fler yngre. Och den arbetsföra befolkningen kommer att bli färre eller mindre i jämförelse. Och det här gör att vi måste hantera eller klara av digitaliseringsmöjligheter och använda digitaliseringsmöjligheter på ett effektivt och bra sätt för att överhuvudtaget behålla den välfärd som vi har. I de lägesbilder som vi har tagit fram så är kompetens den fråga som är en röd tråd genom alla frågor. Jörgen kommer att komma in på det i trygghetsspåret. Jag ska ta lite vatten, tror jag. Så här förkylningstider. Så. Så nu om digital kompetens.
Målet i strategin är ju att i Sverige ska alla kunna utveckla och använda sin digitala kompetens. Ett bra mål som säger en hel del. Och i strategin så ingår fyra områden. Dels delaktighetsperspektivet, att alla ska ha förmågan att delta i ett digitalt samhälle. Det andra spåret är modernisering av utbildningssystemet. Det tredje spåret är matchning av kompetens. Det vill säga att det finns, att det finns specialister och den kompetens som behövs på en snabbföränderlig arbetsmarknad. Och också kompetensen inom offentlig sektor lyfts specifikt. Eftersom offentlig sektor är en sektor där vi ser att Sverige har släpat efter. Och man kan säga jättemycket om de här olika områdena, men jag tänker framförallt lyfta det viktigaste som vi har sett. Och i lägesbilden så tar vi upp ett antal trender som har varit gemensamma hos de som vi har träffat. För när vi har tagit fram de här lägesbilderna har vi träffat väldigt många aktörer som vi ser som har berörts av de här olika områdena. Och de här trenderna har det funnits en stor enighet om, och de är kopplade till digital kompetens. Jag tänker framförallt lyfta nummer 2 och nummer 5. Samhället förändras. Det är någonting vi är alla överens om, och det är en stor förändring som pågår, och då är det självklart att alla måste få vara med i den förändringen. Det är inte okej att det blir ett stort utanförskap eller att människor lämnas utanför den digitala utvecklingen. Det här seminariet är ett exempel på att den här frågan lyfts på agendan just nu. Synen på lärande måste också förändras. Livslångt lärande är ett begrepp som har funnits många år. Vi har sett att det har funnits med i olika utredningar i 20 års tid, så det är absolut ingenting nytt. Men digitaliseringen ställer krav på livslångt lärande. Det måste bli verklighet. Det måste gå från ord till handling. Och det ställer ju också krav på våra institutioner, vårt synsätt på lärande och hur vi får in lärandet kontinuerligt hela livet. Så summa summarum, vad kan vi säga om området digital kompetens? Det är ett jättecentralt och kritiskt delmål i strategin som vi verkligen ser består av omfattande utmaningar. Dels det som vi är inne på här idag, som många seminarier och som även man har tagit upp i plenum, är ju att många människor är inte med i den digitala utvecklingen. Antingen står man helt utanför, eller så upplever man sig inte vara delaktig. Och det finns ju massor med statistik på det här, bland annat SCB som vi använder oss av. Säger ju att 600 000 första kvartalet 2017 inte använde internet alls. Svenskan och internet tar ju upp samma siffror. Och samtidigt pågår det ju väldigt mycket bra just nu. Digidelcenter skapas, satsningar på bibliotekarisk kompetens. Så en hel del pågår, men det är inte tillräckligt. Arbetet behöver intensifieras som vi ser det. Oftast de satsningar som görs är också ganska kortsiktiga. De är i projektform, underfinansierade. Så här efterfrågar vi en långsiktighet från politiken. Att det är framförallt att det finns gemensamma mål. Vad är det vi arbetar för? Vad är det samhället behöver genomföra för att skapa strukturer som bidrar med stöttande och lärande och utveckling? Det handlar naturligtvis också om hur vi utvecklar tjänster som är inkluderande, det Elin har varit inne på. Och också att det ges förutsättningar för individen att vara med. Till exempel lyfter vi att digitaliseringsperspektivet måste finnas med i försörjningsstödet, vilket det inte riktigt gör idag.
Så att delaktighetsfrågan är otroligt central för hela, för transformationen och utvecklingen i samhället. Och det tycker vi är ett av de viktigaste områdena, och därför väljer vi också att fortsätta jobba med, det här, med den här frågan. Två andra utmaningar är, inom det här området, är att det finns för få specialister. Om vi ska klara av digitaliseringen enligt den målsättning som är, så behöver det ju finnas människor som jobbar med digitalisering. Och redan idag så efterfrågar många företag specialister som man inte får tag på. Och prognoserna visar att skillnaden mellan efterfrågan och behov ökar. Och då måste man ju fråga sig, använder vi de resurser som vi har tillräckligt? Och det konstaterar vi, det gör vi inte när vi kan säga att så få tjejer väljer att utbilda sig och väljer att arbeta inom digitalisering och IT. Så här kan vi verkligen göra ännu mer. Vi måste bredda bilden. Vad handlar digitalisering om? Vad innebär det? Och locka fler att välja den vägen. Och jämställdhetsfrågan är central här. Och sen också en utmaning som vi verkligen vill lyfta och trycka på, det är ju det här med lärande. Att vi behöver förändra vårt synsätt på lärande. Vi har ju det i oss att vi lär oss när vi är unga och vi pluggar till vi är 25. Men det kommer inte vara hållbart. Vi behöver hitta ett sätt att skapa strukturer som möjliggör lärande hela livet. Och här är naturligtvis skolan jätteviktig, att skolan utvecklas i samma takt som digitaliseringen. De högre lärosätena lyfter vi i rapporten eller lägesbilden som står inför stora utmaningar. Men det handlar också om det kontinuerliga lärandet, oavsett om man arbetar eller inte, att få in det som ett sätt och ett förhållningssätt till den digitala kompetensen. För det är någonting som kommer förutsättas av oss. Så jag håller helt med om det Elin sa tidigare, att digital kompetens är en grundläggande kompetens, och den kommer att förutsätta att vi är nyfikna och vill lära på nytt. Jag tror jag stannar där. Mm. Tack. Okej, då ska jag berätta om vår lägesbild för digital trygghet. Och delmålet för digital trygghet är att i Sverige ska det finnas de bästa förutsättningarna för alla att ta del av, ta ansvar för, samt att ta tillit till det digitala samhället. Det är precis som för kompetens, det är ett rätt ambitiöst mål. Och det jackar in ganska väl i delmålet för digital kompetens. Det kan man se direkt när man läser målet, men även om man tittar i det som står i strategin. Delmålet spänner också över väldigt olika områden, och egentligen Elins systembild med de tre olika sfärerna, delmålet spänner över alla de tre på olika sätt. Och de viktiga områden som regeringen lyfter handlar om saker som höga krav på säkerhet, demokrati, hot och hat mot politiker, journalister och kulturarbetare. Så det är väldigt olika saker som ligger under delmålet. Och det har ju också varit en försvårande omständighet när man jobbat med det här delmålet. Tillit och trygghet är två begrepp som är ganska snarlika. Tillit får vi när vi kan känna eller uppleva att vi kan lita på de företag eller offentliga organisationer som vi stöter på i olika sammanhang när vi är på nätet. Det kan handla om att vi är ute på nätet och handlar någonting på någon sida, eller att vi använder en myndighets offentliga tjänster. Och den här tilliten är också en sak som bidrar till att vi blir mer benägna att använda digitala tjänster. Men kanske ännu mer det omvända, om vi inte känner tillit så är det ganska stor tröskel innan vi börjar använda tjänster. Det är verkligen de här tillfällena när det inte finns några alternativ. Det finns liksom en monopolsituation. Det är bara här vi kan använda VAB. Nu litar vi väl på Försäkringskassan, men om det hade varit så att vi inte hade gjort det, så hade vi förmodligen gjort det ändå. Eftersom det är det enda stället där vi verkligen får pengar om vi vabbar. Man kan också säga så här att
just tillitsaspekten är en sak som man måste vara lite försiktig med också. All kunskap och all information skapar inte trygghet och tillit. Exemplet är dagstidningar och på internet där man kan hitta information om att alla bank-ID-kapningar. Det är ingenting som skapar trygghet utan snarare tvärtom rädsla. Till exempel min pappa som använde bank-ID för några år sedan, han vågar inte göra det längre utan att min syster är hemma hos honom och hjälper honom. Helt horribelt egentligen. Och det finns en risk att drabbas, men det borde ändå inte vara något som bromsar pappa på det sättet att faktiskt använda en tjänst som skulle underlätta hans vardag väldigt mycket. När vi har jobbat med området så har vi utgått från mycket av det arbete som tidigare gjort. Det finns ju väldigt mycket utredningar, studier gjorda på området. Och det har vi naturligtvis tittat på. Vi har också tittat på digitaliseringsstrategin naturligtvis och använt det som står där. Och sen har vi också träffat ett stort antal olika aktörer. Vi har träffat uppemot 35-40 olika aktörer i arbetet. Och det är deras input tillsammans med det som vi har läst oss till som ligger till grund för den analys som vi gör i arbetet. Det är också ett område, eller ett delmål, där det sker väldigt mycket aktiviteter. Till exempel så är det så att två stycken av de områden som man pratar om i strategin har egna strategier som regeringen har antagit. Det finns en informations- och cybersäkerhetsstrategi och det finns en demokratistrategi som antogs här precis innan sommaren. Så det är områden som regeringen har ganska bra koll på, de har bra koll på områdena och vet att det behöver göra saker. Däremot så är man kanske lite villrådig i vissa fall och inte riktigt vet. Och det kan man då säga om vår strategi, den övergripande, är att den är inte så konkret i alla avseenden utan det krävs att man faktiskt djuplodar den och funderar över hur man ska gå vidare i arbetet. I vår rapport eller lägesbild för trygghet så är det 15 stycken utmaningar som vi har identifierat och skriver om. Jag tänker inte prata om alla de här 15 utmaningarna idag. Jag tänker faktiskt inte prata om någon av utmaningarna precis som de beskrivs i lägesbilden heller. Utan är det så att det är något som ni känner att ni är intresserade så tycker jag att ni ska läsa lägesbilden och titta på de här utmaningarna. Och i vissa fall då även rekommendationer hur man ska jobba vidare med det. Jag tänker istället prata om de här 4 övergripande reflektionerna som vi har hittat i arbetet. Och de 2 första som beskrivs här, det handlar mer om individen. Påverkan på individen. Den 3:e är mer mot företag och offentliga organisationer. Och den sista är egentligen mer en samhällsövergripande reflektion som vi har. Och knyter väl an också till det Elin pratar om även diskussionerna på morgonen här idag tycker jag. För att alla ska kunna vara delaktiga digitalt så krävs det att man har en digital identitet, en e-legitimation. Så är det inte idag. Alla kan inte ens få en e-legitimation, även om man skulle vilja det. Men det handlar inte bara om att man ska kunna få, man ska också rent, om man tittar på hur komplicerat det är att få en e-legitimation, så måste den processen också vara enkel. Det måste vara enkelt att använda e-legitimationen och sen måste även de tjänster som man faktiskt vill besöka och utnyttja, acceptera att du använder e-legitimation. Alla de här 3 områdena brister det i idag. Och du måste också känna en trygghet i att e-legitimationen faktiskt är säker. Jag håller. Oj, nu gick jag för långt. Så. Precis som vi har sagt flera gånger här så knyter trygghetsmålet också väl an till kompetens. Och vad gäller de digitala kompetenserna som vi har hittat när vi har jobbat med digital trygghet så är det framförallt 3 stycken områden som vi kan se. Och när jag pratar om digitala kompetenser så är det ju inga djupa kompetenser som individen själv behöver utan det är baskunskaper, någon typ av trafikvett eller typ Televinken och Anita och sånt där. Det är liksom en ganska baskunskap som man behöver för att ändå kunna orientera sig i miljöerna. Men de områden som vi då tänker oss här, det är medie- och informationskunnighet, kunskap om informationssäkerhet. Och då är det ju inte IT-specialister precis som jag sa tidigare.
Och sen då kunskap om hur personuppgifter hanteras av företag och olika organisationer. Och det kan då vara sådana saker som rättigheter och skyldigheter. Men även det som vi hörde om först i morse här, om hur används personuppgifter, farorna med det, men också det positiva. Alla bra tjänster som kan skapas av att våra data används av olika aktörer. Det blir lätt att man målar upp en alarmistisk och väldigt negativ bild, men det finns faktiskt positiva sidor också som ibland behöver lyftas. Jag har ju det där. Förstår jag titta. Digitaliseringen gör också att företag och organisationer måste arbeta mer systematiskt med informationssäkerhet. Från att ha varit en teknikfråga som IT-avdelningarna i princip har jobbat med, måste det flyttas över och bli mer en strategisk verksamhetsfråga. Det vi tror, vi har kanske inte riktigt 100% belägg för det, men det vi tror det är att den här förflyttningen som borde ha skett, inte riktigt har skett, beror också en hel del på bristen på kompetens. Det finns mycket systematiskt stöd, det finns metoder att använda, men de som ska ta emot och använda det i organisationen har inte rätt kompetens på alla platser. Det finns kanske kompetens på en IT-avdelning, men om man tittar på andra funktioner i företag så saknas ofta den kompetensen, vilket gör att de verktyg som faktiskt finns inte kan användas på rätt sätt, tyvärr. Den sista punkten som jag sa är den som är lite mer samhällsövergripande då. Den handlar om de möjligheter som skapas i och med digitaliseringen och den data, all den data som vi producerar hela tiden när vi använder internet, besöker sidor, vi rör oss i huset, all den datan som man kan använda på olika sätt. Och det som då är problemet här är att för att kunna hantera, som Elin nämnde till exempel, åldrande befolkning, så måste vi effektivisera vissa typer av tjänster. Och då måste vi också kunna använda den data som genereras för att skapa de typer av tjänster. Men det blir en avvägning mellan personlig integritet och möjligheten att skapa de här tjänsterna. Det är en jättesvår balansgång som vi måste hantera på något sätt. Det är lätt att backa för denna fråga, men den kommer att ställas på sin spets någon gång i framtiden. Gissar vi i varje fall. Ni var inte svaren som han i morse här. Där tänkte vi stanna faktiskt. Vänta om vi ligger till tidsmässigt. Om vi hinner med. Om ni känner att ni jättegärna vill ställa frågor till oss och inte här, så vill vi verkligen uppmuntra till att ta kontakt med oss här idag eller på något annat sätt, för vårt arbete pågår och vi jobbar vidare nu med digital delaktighet, vi jobbar vidare med digital ledning och även andra, och är jätteintresserade av att få inspel och ha dialog. Så att, ja, om ni inte har några frågor just nu så vill vi uppmuntra till det. Det är ju så vi jobbar mycket, just med att ha samtal och dialog och få inspel från andra aktörer. Det låter underbart. Jag har däremot frågor, så jag tänkte ställa av några direkt. Det första jag tänkte på, du har den listan över många förändringsfaktorer, och en till exempel av dem handlar om automatisering och att jobb försvinner, en annan handlar om det livslånga lärandet. Och jag satt där och började tänka så här, men hur är det nu egentligen? För vi pratar både om liksom förändring inom system, digitalisering inom system. Men sen dessutom så pratar vi om att stora samhälleliga systemen själva också förändras av digitaliseringen. Och så tänker jag på att om jobben försvinner så är det en ganska stor del av vår skatteekonomi som bygger på att vi beskattar lön. Men om folk inte kommer att jobba på samma sätt eller det inte finns jobb, då kommer ju hela vårt ekonomiska system att utmanas av det här. Är det så? Finns det liksom tjänstemän eller är våra ledande politiker, tänker de på de här långa linjerna? Eller är det här liksom lite lämnat åt filosofer och sånt? Nej, det finns ju naturligtvis en hög grad av medvetenhet. Däremot så ska man vara tydlig med att
att man behöver snarare se att arbetena kommer att förändras än att måla upp att jobb kommer att försvinna. Det är naturligtvis att nya typer av kompetenser kommer att efterfrågas, nya typer av yrken, och det ser vi ju redan idag att det, ja, de tjänstebeskrivningar som publiceras beskrivs inte som det gjorde för 10 år sedan. Så att det, yrkena kommer att förändras med just den här, och att vissa yrken kommer att försvinna i och med att vi automatiserar och så. Men att vi behövs, det kommer ju fortfarande finnas. Och snarare att prognoserna visar att vi behöver bli ännu fler som jobbar med de här frågorna. Så att det här med skatteintäkter och så, det tror jag inte är... Så det är liksom inte ett systemhot? Problemet är det temporära. Vad ska vi göra med alla lastbilschaufförerna? Mm. Ja, det är snarare en förflyttning i. Och det är ju där också skolan behöver finnas med. Vad är det för förmågor och kompetenser som kommer efterfrågas framåt? Mm. Machine learning, artificiell intelligens. Ann Helenius som sitter i rådet, så jag tycker hon berättar väldigt bra att just det här med förmågan att vara nyfiken och vilja testa och pröva och kommer att vara en egenskap och en förmåga som värderas ännu mer framåt. Och det är ju sånt vi behöver lyfta. Ja, jag tänker också på det här, du sa Jörgen att det här med digitaliseringen fortfarande är liksom lite ett specialintresse i många organisationer, att det är någonting som är gettoificerat på en IT-avdelning. Mm. Och det är ju så konstigt, för att det borde ju genomsyra all verksamhet på samma sätt. Man har kanske en ekonomiavdelning, men alla har ju fortfarande budgetansvar liksom, för sin grej. Och det tänket saknar vi på något sätt. Och jag blir så ledsen när du säger det, för jag har hört exakt samma klagomål för 10 år sedan och för 20 år sedan. Att det här är ju, digitaliseringen är ju allt vi gör. Mm. Hur ska vi knäcka detta? Och svara gärna väldigt kort. Nej, men ledning, digital ledning, för att vara kortfattad, är det spåret som vi håller på med nu och som vi också har sett i de här olika andra lägesbilden, är oerhört centralt, och det tror jag liksom egentligen alla spår kommer in på. Att vi behöver ha fokusera på ledarskapet i både nationellt utifrån det, men på alla nivåer. Och det bygger ju också på kompetens. Ja, digital ledning. Ja, men kopplat till ledning också kan man också se lite grann, om man tittar på de här frågorna, så finns det ju inte så jättemycket styrning inom området. Va? Och det gör ju också rent krasst, om man tittar på myndighetsvärlden så offentligt, så styrning är ju viktigt. Man styr mot det man har mål inom. Precis. Tusen tack Emelie Nordqvist och Jörgen Alström. Ni får också ni dessa choklad- och människorättspresent där. Så, tack så väldigt mycket. Tack.